Happy med Pharrell Williams i morgonpasset till P3. Innan det var alltså dubbellåt, så hörde vi Hungry Eyes med No. Jag är jättenervös. Är du? Men ja. Det ska du verkligen vara, min vän. Jag vill inte att du ska vara elak mot mig. Nej. Du ska vara, kan man rappa snällt? Kan man battla snällt? Det kan man göra, absolut. Mm-hmm. Gud vad jag tycker om dig, John. Du är som en egen son. Vi kanske bara ska säga vad som kommer hända här. Det är Shazam som är gäst. Och vi kommer ha... Han har ju utmålat Shazam. Ja. På sociala medier. I Riksänd Radio. På en rap battle. Shazam är ju egen utnämnd rap battle king i Sverige. Kan jag säga så då? Absolut. Okay. Ja, perfekt. Jag vet inte hur ska vi styra upp det här. Ja, men jag tänker att vi måste flippa coin för att se vem det är som ska bli. Nej, det blir väl inte flippa någon coin. Oj, kolla, han har en krona för bara för syns skull. Det är alltså du som börjar då, Kjell. Jag har ju ingenting. Är det ja, men det kanske att... blir... Visst, du kanske inte behöver köra ändå. Vi kan bara få flippa coin. Okej, så jag är någon form av... Du är Mikael Pfeiffer. Jag är rap battle judge. These are the rules for the rap battle today. MC Queen Jam. Queen Jelly. Queen Jam versus Shazam. All right, you'll be rapping nice, you'll be rapping clean. All right, none of that stutter, you understand? I want clean raps, I want a clean game. May the best man or woman win. All right, flipping a coin, heads or tails? Tails. Svans. It be the tail, yo! Nej, yeah! Ja, då får Hanna välja vem som ska börja. Ja, då väljer jag att han börjar. All right, den skötte jag snyggt, eller hur? Ja. Nice. Okay. Let the rap battle of all ages begin! Ding, ding, ding. Jag har hört er snacka skit om mig i sändningen och jag är en klipsk Stockholmsbo, så en diss kommer nog. Även fast det känns bra att vara här på Riks morgonso. Borde vara att jag inte går på någon spalåga. Kommer in med en avsågad, mer boom än en baslåda. Så fet stil, fartdårar får matkoma. Lyssna, Hanna, jag hörde dig säga flippity day, flippity hej, flippity flora. Min reaktion, jag flippar, flipp jag av, sluta säga flippa din ho. När jag hör dig prata på radio så låter du fett trög. Du är inte DJ Gränslös, du är MC Hemlös. Flippity day, flippity hej, jag blir plågad när du spottar flow. Flippidi-do, flippidi-bo. Det låter som du fått en stroke. Efter det här kommer jag stå kvar som ensam segrare. Hanna, du har ett ansikte för radio och en kropp för kassettbandspelare. Det här är mellan Hanna och mig, så jag hoppas att ingen vill dissa den prylen. För om Kodjo hoppar in hämtar jag Sissela Kyle. Jag medverkar i en kärleksaffär på din gata. Shazam, the battle rap champ, är tillbaka. What's up? What's up? Helt enkelt, what's up? Ja, too Hanna. Soon, Shazam, too soon. Ska vi börja kommentera lite det här innan du kör igång? Eller ska vi köra direkt, Hanna? Ja, för det första, Shazam, kul att du är här som gäst. Vad betyder kropp för kassettbandspelare? Jag förstår inte den grejen. Hejen. Vad betyder det? Kan du snälla utveckla? Fäckla. Tycka synd om Eller jag flipper din ordar hur mycket jag vill. Det har du inget med att göra. Det är ju, du kan ju bara gå hem och lägga dig så slipper du höra. Ja. Ja, det är jämnt än så länge. Kunde du komma tillbaka på den? Har du någon comeback på den? Att jag vill vila nu, det lovar jag dig. Men det är bara för du är så dålig, jag kommer sova på dig. Åh nej. På mig? Jag är här och du vet att du blir slaktad utav Rifa. Vem? Men alltså jag tar din hund... till restaurangerna i Kina. Nej! Gud, no, you didn't dra in min älskade hund som är nästan hela mitt liv. Hoppas du får hiv. Vad är det som händer här? Använder vi vår icke-censur lite för hårt? Okej, jag kan erkänna att du gör det okej, men jag dödar väl dig. Varför? Vadå, ska jag få hiv? Jag antar att du stöter på mig, eller? Det antar jag med, men man vet aldrig med mig. Är du singel så kan vi prata, annars kan du... Annars får jag väl bli flata.
Ja, jag tycker att det är bra. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är bra. Ska vi lägga upp det här på webben och i sann rap battle anda så får folk gå in och rösta denna lördagsmorgon. Ja, det tycker jag. Ja, okej. Okay. Men alltså, vi kan också fråga studion. Det behöver inte fråga studion. Nej. Nej, de sa indirekt med sina ögon att wow, ja, vad jämnt det var. Riksmorgon så har aldrig varit så bra. Queen Jam versus Shazam classic. Men alltså, det är så dåligt var jag inte. Nej, absolut inte. Nej, det var grymt. Okay, right here. Bad Peace med Jené, Aiko och Childish Gambino antar jag. För det är det jag kände igen. Childish Gambino. Är det inte det? Ja, men Childish Gambino. Ja, men nej, vissa grejer försvinner ju bort här i synfältet så att man ser inte hela namnen. Tyvärr. Det här var kul om man hade hetat en Childish Bambino. Då hade det blivit en så kallad taftologi. Jaså? Hanna kan så mycket. Jag kan så mycket. Word of the day. Taftologi. Ja, det skulle jag väl säga. Alla dagars ord. Men det är ju intressant också. Ifall man håller på med rap och rap battles och sånt där. Är det så att man är extra intresserad av ord och vokabulär? Jag har väl alltid gillat alltså använda ord och skriva mycket. Jag skrev så här mycket så här noveller och såna där grejer när jag var yngre. Liksom. Mm. Så att det har jag alltid varit intresserad av. Men inte så att jag går in i... Jag kan nog inte alltid alla reglerna för alla, du vet. Det är mycket slang och mycket så här. Men jag är nyfiken på nya ord, absolut. Ja. Synonym. Kan du det? Jag kan synonym. Perfekta julklappen till John. Parallell. En synonymordbok. Jag hade märkt sen när jag var mindre, men jag vet inte vart den har tagit vägen. Alltså. Ja, men det är så roligt. Det hade min mormor nog skulle läsa. Men det finns ju så här, alltså, på internet man kan. Ja, jo, visst, ja. Man kan ju numera. Men det är ju roligare att liksom ha ett tummat exemplar hemma. Hur tycker ni att rap-battlen gick då? Jag är faktiskt ganska nöjd, måste jag säga. Ja. Det var inget flipper. Jo, en gång flipper i doda, ja. Men det var bra. Men jag tog lite flipper i grejerna, så det blev bra att du liksom valde att vara lite avhållsam med flipper i, tror jag. Flipper i doa, jag måste på toa. Det sa jag igår. Ja, men det håller ju. Det är en classic line. Det var roligt, jag tycker han har varit skitduktig, absolut. Vi har ju fått in lite lyssnarfrågor till dig. Mm. Okej. Okay. Där Petra skriver, ni kan ju snacka svensk rap battle. Ni kan ju inte snacka svenska rap battles utan att nämna Kung Henry. Ja. All respekt mot Shazam, men liksom Kung Henry, det säger sig självt. Så kan jag ju slänga in frågan ifall Shazam har mött Kung Henry. Har du mött Kung Henry? Det har jag gjort. Hur långt? Det har jag gjort. Det var faktiskt rätt länge sedan. Det var i det här nya formatet, så det var a cappella. Men det var, jag vet inte vilket år var det typ. 1995. Jag vet inte, det var ett tag sedan i varje fall. Men jag har battlat mot honom. Och det var inga domar eller något sånt där. Men den får jag säga absolut att jag förlorade. Han hade, jag kallar honom, han har såhär jättemycket skägg. För de som inte vet. Mm-hmm. Liksom, så jag kallade honom för Gandalf Rosa. Mm. Såhär, som att det skulle vara Gandalf Grå fast, liksom. Mm-hmm. Och så kom han tillbaka med en såhär, jättelång grej om att han var Gandalf och att han inte skulle förlora mot en ork. Som var jag då. Liksom. Så det blev såhär, alltså, en jävligt bra flip. Liksom. Jag vill inte... Flippididoo! Asbra flippididoo. Jag vill inte vara sån. Jag vill inte vara såhär fantasy besserwisser vän av ordning. Okay. Men nu är du det. Ja, men jag skulle nog, om det är någonting inom fantasyvärlden du skulle vara, så skulle det nog vara snarare ett troll än... Tack, det är det jag tycker också, en ork. Ja. Jag känner jag har mer troll. Jag vill bara få det. Spillroll! Tänk om han är ett troll. Ja, så jag borde egentligen ha vunnit det battlet eftersom att jag är så lik en ork. Så, yay, battle rap check! Det är då efter man ska säga, förlåt, fact check. Paus, stoppa pressarna. Men du har ju också haft en internationell karriär, kan man, eller hur? Det har jag gjort. Jag har ju varit runt rätt mycket. Det började med att vi, när intresset been around för, like a record. I've been around, like Tupac. Nej, men det började med att vi började göra battle events då liksom. Och sen flög vi hit några rappare från USA för att de skulle battla mot två svenskar. Men de här svenskarna som vi bokade in för det, de bangade typ några veckor innan. Så jag har ju aldrig rappat på engelska så här, förutom då like, savagely increase your casualty. Jag var skitlite, liksom. Så att jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Det här var några av de bästa från USA på just det här battle rap grejen. Men jag fick erbjudandet och jag ville inte tacka nej liksom. Nej. Så då battlade vi i Stockholm då mot de här. Och då spreds det över hela världen i battlescenen. Så då fick jag inbjudan och har varit i Holland och battlat i Australien, i Filippinerna, Australien. I Norge, i London, what? I New York, i
I Polen har jag varit och representerat så här Sverige i internationella tävlingar. Och hur har det gått då? Hur gick det framförallt mot de här amerikanerna som var bra i USA? Det gick bra. Det var också så där att vi inte dömde battlet. Du vet. Man gör det i så här promotion-syfte så får folk typ på internet så här rösta. Liksom. Mm. Men jag tycker nästan att vi tog den. Alltså. Det var jag och en polare med Nils Meskil som är rappare från Norge. Så det var Sverige-Norge mot USA. Liksom, så. Ja. Ja, bästa rapnamnet någonsin. Men så jag tycker vi tog, absolut. Men alltså, det måste ju vara sjukt att åka till andra länder. Alltså, jag tänker bara så här, Holland skulle inte kunna hålla mig för att skratta. Australien, alltså har de... Ja, det är sådana länder som jag inte tänker mig riktigt har... Ja, de har scener liksom. Alltså, inte de största kanske där. Det är väl i USA och Kanada som det är störst på så sätt. Men typ mest views har den filippinska ligan. Är det sant? Ja, Flip Top heter den. Är det sant? Ja, jag vet inte hur många har dem. De har helt sinnessjukt mycket views på den kanalen typ. 200 miljoner på YouTube-kanalen liksom. I'm Mac Filipino, you're gonna meet me liksom, så. Så det är sjukt. Men alltså det här med att du säger flips ofta, det har du ju fått från mig. Men jag sa ju flip nu för att... du menar så flip är... När man svarar på någonting så kallas det för flip. Att man som gör en flip. Jag är ett omedvetet geni. Flipper i dig, det är ju så, det är så rätt. Ja, absolut. Du kunde lingo direkt från början, Hanna. Det var ju någonting du bemästrade lite redan. Så. Verkligen. Men det är väl som... Ja, för om du hade sagt någonting, då hade du liksom... Då hade jag, och då, när jag ska säga tillbaks på det du har sagt, då är det ju en flip. Och då är det ju inte fel att säga... Haha, flip. Är det orda? Absolut. Och vinna hela rappet. Jag kan köpa det. Så bara att det är hån mot Hanna angående det här flippididoda uttalandet. Det är obefogat. Verkligen. Mm. Alla dessa år du har stått ut när du har varit ett omedvetet rap battle geni. Marcus har skickat in en fråga. Han undrar, kan vi få höra ditt stridsrop snart? Hade varit en underbar pepp innan jag öppnade butiken. Okej, ni vill höra mitt stridsrop på bästa radiotid, mamma knullare. Så nu är det krig, mamma knullare. Är det ditt skriksrop? Nej, men jag har gjort det i massa olika versioner. Som jag battlade några från Malaysia. Och så gjorde jag såhär, no I'm gonna do it in your language. Gjorde jag en pilbåge såhär. Så att man kan göra olika remixer. Vad gjorde du när du var i Australien? You call that a knife, this is a knife. Men du, i Finland så kan du dra en jättestor kniv. Mm. Det är bara, ja, jo, absolut. Men då kommer det bli bråk i det pallantet. Är det i Holland kan du dra en jättestor kniv? Nej, men det ska ju inte vara riktigt kniv. I Holland så battle en kille som hade en arm, det var helt sjukt. Aha. Var det svårt att inte plocka upp på det? Ja, jo, absolut. Men jag blev så sugen på det så att hela tredje ronden var bara arm jokes. Liksom. Så you're gonna be the world's worst DJ. Typ. Alla, jag har asmycket comebacks för det också. Det är ju det som är problemet liksom. Men jag kunde inte hålla mig ändå. Det är så här. I can't even imagine what you do with your wife. Sitting there, kissing her, grabbing a boob at a time. Oh. Hey, that's actually not funny, okay? It's really hard for me. På dem, det där var ändå så här shit, fan, du vet. I have feelings, okay? I have feelings. I may be Dutch, but I have feelings. Hur fort går den här internationella karriären då? Åker du utomlands fortfarande? Nej, det var mest under slutet av 2011-2012. Något sånt där som jag åkte runt i jättemånga olika länder liksom. Och körde. Men nu har jag vet inte, jag tycker inte att det är lika kul att battla på engelska. För jag gillar att skriva på svenska liksom. Mm-hmm. Så här. Men det är klart att jag kunde inte tacka nej när jag fick så här, betalresa till Australien för att rappa i 3 minuter liksom. Man bara okej, men jo, men jag gör det liksom. Men nu så vet jag inte om det kommer bli något mer internationellt sådär. Vadå? Nej, jag vet inte, jag gillar inte att skriva på engelska så mycket. Och du menar, de amerikanska rapparna man battlar då i stora tävlingar, de är ju äckligt duktiga på det amerikanska språket. Att det blir kanske, för även om vi tittar på det liksom, eller om man inte är så jätteduktig på engelska, men när amerikaner tittar på det så blir det ju lite så här. Alltså då låter ju mina grejer rätt simpla liksom. Alltså så här, som... Kan inte du möta Kodjo, det skulle jag vilja säga. Jag tänker inte rap battle. Varför inte det? Överhuvudtaget. Men nej, jag har blivit så elaka, nu får vi vara snälla mot varandra. Ja, finns det snäll battle? Det finns såhär komplimang battle som gör man kan det bara beskriver liksom hur rolig eller hur bra eller hur mycket bättre än liksom. Ja, det jobbigaste för motståndaren då, det är ju ifall det jobbigaste för en, det är ifall motståndaren chokar då. Ja. Men det är klart, jag kommer inte med någonting bra med dig. 3 och 25 komplimanger, man bara.
Nice hair. Oh, jag sa det. Men även ofta såna battles så blir det ju så att man nästan dissar en fast man säger något snällt liksom. Så om det är någon som går runt i så här, du vet, jättesmå jeansjackor hela tiden. Mm-hmm. Så istället för i ett battle kanske man sagt, varför går du runt i det, eller gör någon liknelse med, du vet, du ser ut som en krympt village people eller vad som är, du vet, någon sån här grej liksom. Men alltså i ett snäll battle då hade man ju bara, fan vad du passar i de här jeansjackorna alltså. Jävlar, du vet. Ja, så det blir som en diss en fast man säger något snällt liksom. Så. Ja, men soft. Men kan du stanna kvar lite? Ja, absolut. Ja, kan vi inte snällbattla lite du och jag? Var inte det mysigt? Jo, det kan jag tycker vi, ja, att ni gör. Snällbattla lite. Du är så fin, ditt hår är som lin. Ja, linfrön då, typ. Ja, det nej, hjälper lin till när man ska bajsa. Ja, lin bara. Men fortsätt skicka in frågor så kör vi dem efter The News och det här. Det gör ni på 72250 och mailadressen. petermorgonpass@sr.se. Eller snobbel då. Snobbel då. Tyst med dig. Tyst med dig. I See Fire med Ed Sheeran i morgonpasset i P3. Nu blir det här. Det här är P3 Sveriges Radio. Och vi älskar ny musik. Nu blir det Ekonyheter. Klockan är 10, här är Ekot. Migrationsverket har sedan årsskiftet tvingat 21 av landets kommuner att ta emot sammanlagt 100 barn och ungdomar som kommer ensamma till Sverige för att söka asyl. Det här har skett enligt de nya regler som började gälla 1 januari. Det var i höstas som en riksdagsmajoritet röstade för att Migrationsverket ska få tvinga kommunerna att ta emot ensamkommande barn. Bakgrunden är att myndigheten inte lyckats få kommunerna att på frivillig väg erbjuda tillräckligt många kommunplatser till de allt fler ensamkommande barn som söker skydd i Sverige. 2013 kom det över 3700 personer. Och Migrationsverket började alltså tillämpa den nya lagen direkt efter nyår. 100 barn har anvisats till 21 kommuner som vid årsskiftet saknade överenskommelser om att ta emot ensamkommande 2014. Flera kommuner har kritiserat Migrationsverket för att man fått besked med kort varsel. Men det är bara Östra Göinge kommun hittills som sagt stopp för att ta emot några barn. Enligt kommunchef Jonas Rydberg är anledningen att kommunen redan har ett mycket stort flyktingmottagande. Vi har tagit emot barn i flera år och vi tänker fortsätta göra det. Men just nu så har vi fullt. Vi har inte platser för att ta emot dem på ett bra sätt. Och vi vill göra det med kvalitet. Och därför säger vi nej. Reporter här Karin Runblom. Det har varit en orolig natt i Ukrainas huvudstad Kiev. Aktivister har bränt bildäck och kastat brandbomber mot polisen som svarade med bland annat tårgas, gummikulor och chockgranater, det rapporterar vår utsände. Ukrainska medier uppger att en polis sköts ihjäl av okända män i Kiev igår kväll, men det är oklart om det finns något samband med de pågående demonstrationerna. Enligt siffror från flygsäkerhetsmyndigheten i USA upptäcktes nästan 1500 personer under förra året när de försökte ta med sig vapen genom säkerhetskontrollen. Det handlar exempelvis om handgranater, sprängmedel, tårgas och svärd. En jämförelse mellan olika kosttillskott för barn visar stora skillnader när det gäller hur mycket nyttiga omega-3-fettsyror de innehåller. Något som barn behöver bland annat för hjärnan och synen. Det här rapporterar Dagens Nyheter. Bristen på renbete har gjort att 32 av landets 51 samebyar ansöker om katastrofstöd. Det är den högsta siffran på 7 år, skriver Piteå-tidningen. Det är den varma inledningen på vintern i norr som ställt till problem. Snö och vatten frös när det blev minusgrader och bildade ett hindrande skal av is över betet på marken. Götaland, mest mulet väder idag med enstaka luckor i molntäcket. Svealand och sydligaste Norrland, mulet och lokalt lätt snöfall. Övriga Norrland, mest klart väder. Ekot, folkvaccin. Tack så mycket Ekot, då kör vi vidare med morgonpasset och Shazam och ställer frågor till dem. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.